Denna supersmarta strykbräda har en extra robust stomme och en extra bred strykyta, vilket är särskilt användbart vid strykning av sängkläder och andra större textilier. Och kvaliteten är fantastisk. Därför levereras denna strykbräda med en garanti på 10 år. En funktion som är väldigt praktisk är att den superstabila strykbrädan har en vattentät strykyta och en vattenuppsamlingsbricka med en aquabowl som avleder det kondenserade vattnet så att du slipper vatten på golvet. Den superpraktiska strykjärnshållaren som passar alla normalstora ångstrykjärn kan vikas ihop för att spara plats och ha en hög säkerhetskant. Den vackra och praktiska designen är även ergonomisk. Ångstrykjärnet står alltid på rätt höjd. Den smarta strykbrädan har en säkerhetsspärr som gör att den inte kan fällas ihop av misstag. Ett måste när man har små barn. Dessutom förhindrar låset i underredet att strykbrädan fälls ut av misstag. Den ånggenomsläppliga arbetsytan är 124 gånger 45 cm, vilket gör att strykningen går mycket lätt. Höjden kan justeras i 7 olika steg från 75 till 98 cm. Och dessutom finns utbytbara supersnygga överdrag som passar perfekt